Sådär då, då var det dag två ute i Vasalopps, eller i och för sig det är dag tre ute i Vasaloppsarenan. Det var ju också Tjejvasan innan och det här är dagen efter min prestation igår och mina händer är lite ömma om jag säger så. Men nu är vi på väg upp till, vi får se hur långt upp vi kommer, men troligtvis kring Evertsberg eller någonting sånt där och möta upp Klara, för hon är ute i spåret och kör nu. Och än så länge ser det jävligt bra ut. Hon är knappt 2 minuter snabbare än förra året och en och någonting till andra kontrollen. Så att än så länge så går det bra. Och förhoppningsvis så släpper skidorna bara mer och mer och mer ju närmare Moron kommer. Men nu är vi på väg upp i alla fall och tanken är väl att ni ska få följa med lite grann på hennes lilla bravad genom Vasaloppsarenan också. För nu har ni sett mitt klipp här tidigare. Så häng med! Hej! Skidorna är grymma. Vad bra, vad bra. Vet du, jag köpte dina favoriter men jag tror inte du vill ha. Nej, kanske inte. Det är sån jävla dyngklare på vissa ställen som man bara suger fast. Ja. Och på vissa ställen går det skitbra. Håll ut till Evertsberg så kommer jag släppa satan. Ja. Men du får också tänka på att alla åkte blanka där. Jag vet, men de... Det är så jävla livsfarligt med dem där, för de har fågelben. Och så har de jävligt bra glid, ja. Men de kan inte byta spår. Så de faller ju som kängor ibland. Och kan de där. Ja, vet du, det passar dig för det där. Vadå? Klabbet. Ja, bra på klabbet. Men sen så slänger de sådana där korkar i spåret fast de inte får. Och sen så på ett ställe, då tog det en sån där jävla mugg. Så jag fick bara, woho! Ja. Men du vet, det kör hårt nu då. Så ses vi i Evertsberg. Vill du ha bältet i Evertsberg? Jag har inte druckit så mycket så jag kan köra samma. Ja. Men folk går ju, alltså, de går ut, de här som stakar, de går ut och diagonalar, så det är helt tomt i spåren, det är skitvart. Bara sätta på, du är nog enda med fäste hittills. Jag skulle tro det. En utdöende teknik som man sa i Hagberg. Svinbra. Ses i Evertsberg. Kan jag få på nu? Jag ska bara få bort den bulljäveln i munnen. Härligt! Bra position älskling! Vad är det? Oh, jävla bullarna. Ja. Det är så jävla svårt att trycka på snabbt. Nu fick jag bara ta en halv, men det går inte. De sitter i hela käften. Det går väl så bara. Sånt. Men du, en på kilometer nu så hoppas jag på att det här är bara... Ja, det suger så in i helvete. Ja, men du, jag tror ju 50 tjejer vi har sett med fester. Ja. Resten är skate eller start. De andra har fattat att det är omöjligt idag. Nej då, det kommer nog släppa på. Ja, jag hoppas det, men det är... Jag tycker ju utför i värst. Så jag åker ju och bromsar som en liten tok. Ja, okay. Så jag får ingen... Alltså jag får inte fart utför ens en gång, så det var... Nu är det mindre människor idag, så att... Jo, men... Åh, oh, fan. Gör det jävligt bra. Vill du ha någonting så säg till. Nej, det är inte. Jag vill ha glid. Ja, det kommer snart. Vi ses i... Ja. Åsberg då. Tuffa på nu. Hej då, hej då. Yeah.
Nej, här. Där var ni. Vadå, alltså på riktigt? De är 200 pers. De har ungefär 5-10 minuter före. Så du får väl nej, de måste starta det här. Ja, det är muppar. Jag ska inte åka skit där. Erik, vi får hoppa sitt. Lycka till. Lycka till. Ja, Mats, vad tror vi? Ja, bortsett från Försvarsmakten så ser det bra ut. Ja, det blev en liten fail där. Det var typ 200 personer som ni såg på videon. Och det lär väl vara folk som är i vägen i nedförsbackar, uppförsbackar och ramlar. För det var inte de stabilaste på slutet där. Nej. Men vi får se vart det landar då. Ja. Men ser bra ut alltså ändå tidsmässigt så, och spåren verkar ju vara ganska fina faktiskt. Det är mycket folk som skejtar. Ja. Men ja, det visar sig vart vi landar i sluttiden. Tack. Det beror på Försvarsmakten. Ja, precis. Men det är i alla fall lite medvind hem, så mycket kan vi säga. Hej älskling, du tar det! Och då får ni se till att föräras med lite. Bra älskling! Shit, vad duktigt! 5.55! Äntligen, där satt den! Oj, skiten har inte släppt först! Först, vad heter det? Hoppa. Oj, fy fan. Och från Eldris. Alltså jag har haft så jävla bra skidor. Jag har haft sån jävla surf. Det är bara... Man, vi behöver det tog ett tag, men det kom. Det kom. Hur ska du ställa in flera som... Det tog det annat än vi är. Hur ska vi göra? Fan. Jag bara en sån här dag. Fan, senat, det kan ju. Ja. Men det där med energi kanske inte är så dumt. Ja. Är du krokig? Lite kanske. Lite kanske. Det finns en poäng med att ta det här underloppet skulle jag tro. Mm. Men vad är festis efter? Mm. Koxa levererar. Det är jävligt roligt sånt här. Man kan det som en stor festis. Ja. Mm. Men 1-0 till mer med energin. Eller vad säger du? Inga kommentarer. Men jag tänker att vi checkar väl ut från den här nu och så återkopplar vi med en liten race report sen. Mm.